broken wing. It didn't last a spring. You shoved me out before the nest was cold. I couldn't fly, but God, I tried. I hit the ground and I was on my own. Välkomna till en ny liten vlogg. Återigen hemma på gården. Vi har ju fortfarande vår lilla vovva konvalescent. Idag står det på schemat fortsatt skrapning av fönster och gräsklippning. Men det sköt ju den lilla rackaren. Så nu är han på väg att klippa borta vid köksträdgården. Kan ta oss över gårdsplanen bara. Det är skönt att ha en sån som man kan fixa med annat. Men innan vi börjar med att skrapa fönster så ska vi ha en liten unboxing. Jag har faktiskt köpt en liten grej till husbilen. Jag har ju länge letat efter en grill som jag har sagt och inte hittat någon. Men nu hittade jag en Royal Camping bordsgrill. Den är liten och smidig. Jag vill ju ha med 2 brännare som jag har sagt. Och jag har tittat på den Normandic, men där är ju inget lock på den och jag vill gärna ha lock så jag kan grilla induktivt. Så jag kan ha värme på en sida. Indirekt menar jag, inte induktivt naturligtvis. Så indirekt grillning, så jag har värmen på ena sidan och det jag grillar på andra sidan. Och det har denna, och den passar ju också, den är för så jag kan använda slangen till uttaget som jag satte på husbilen. Jag hade ju det till stekhällen, eller har det till stekhällen när vi har den med oss. Så nu ska jag unboxa den, så det ska bli himla spännande. Så det får ni gärna hänga med på. Så, det var inte så mycket att sätta ihop på den. Den var helt ihopsatt när den kom. Så ser den ut. 2 brännare som ni ser. Och lock framförallt. Riktiga gjutjärnsgaller. Men framförallt så enkel att rengöra. Det är lätt att komma åt och torka här och rengöra. Det blir helt suveränt faktiskt. Jag har ju den weben som står där. Men det är ju bara en brännare på den och den är ganska omständig faktiskt att rengöra. Så att det här kommer att bli skitbra. Och benen är ju bara fälla in så den tar inte så mycket plats. Den väger 10 kilo gör den. Men veven är lite lättare. Jag tror den vägde 7 eller 8 tror jag. Jag vägde den. Så det är ett par kilo mer men mycket mer grill. Jag tycker den är riktigt fin. Jag tittade faktiskt på de har ju en modell som är på som du kan rulla. Som du fäller ihop och så är det på en kärra. Men den tar för mycket plats i vår lilla plåtis. Så därför vill jag ha en lite mindre. Och då hittade jag exakt samma grill. Fast med som bordsgrill då. Så det blir perfekt. Så nu ska jag bara kolla så att gasslangen och det fungerar också. Och så är vi klara med det och då drar vi igång med fönsterna. Ja, då är vi igång med färgskrapningen på fönsterna. Jag har börjat lite här uppe. Så kör vi, nu brusar det lite så nu kommer ni nog inte att höra mig. Nu kör vi igång varmluftspistolen så får vi se, vi kan börja mitten här. Det här är ju en fantastisk uppfinning. Jag har faktiskt köpt ett sån här färgborttagningsmedel på Biltema. Jag har inte testat det. Men det kanske man skulle göra i och för sig. Jag har ju ändå köpt ett par flaskor där. Men vi provar detta nu och detta vet jag ju funkar för det har funkat där uppe. Så jag är inte så glad att ha varmluftspistol på gamla hus. Man vet inte om det tar fyr. Men det funkar ju väldigt bra som ni ser.
Det går ju fantastiskt bra. Ta lite här. Jag körde med en vinkelslipen och en sån här trissa. Det blir inte bra kan jag säga. Det gick lite för hårt på träet. Men skitsamma. Det är ett gammalt hus och då ska det se gammalt ut. Så det... Vi kör på detta. Farliga men den här är, man vet när man har värmt färdigt och så glömmer man den och så står man och sprutar rätt in i rutan. Och det är inte bra för det har jag varit med om innan. Och då spräcker man rutan. Det blir för mycket värme. Men ja, så är det. Man lär av misstagen och dumheterna. Det är lite drygt det här. Men det bästa av allt är att om jag nu skrapar, som min älskade fru lovat att måla, och det är ännu värre kan jag säga, då skrapar jag hellre så här. För måla är absolut det värsta jag vet. Jag tycker det är så tråkigt. Många tycker det är roligt, men den skaran tillhör inte jag. Så det här blir ju väldigt bra. Jag kommer att skapa alla fönster trärena. Då har jag ju 5 fönster kvar då. Så jag har lite att göra om jag säger så. Men som jag sa i förra videon så är jag ju pensionär så jag har ju all tid i världen. Så jag behöver inte stressa. Nu kommer hönan där. Jag ser det i glasrutan här nu. Och det måste jag gå och åtgärda, tyvärr. Det är ju så, vi har så fantastiskt sociala jävla hönor. Så fort man öppnar en putt till ladugården så kommer de och så springer de in i ladugården. Och risken med det, de får gärna vara där, det är inget det. Men risken är att man inte märker att de går in där och så de gömmer sig och så låser man in dem. Så nu måste jag gå ner och fixa det här för jag ser hon är utanför min verkstad. Då var en fönsterbåge skrapad. Och jag har bara karmen kvar. Och så ska det kittas om. Och grundas och oljas och färdigmålas. Men nu ska vi ge oss på det fönstret. Och där har jag inte ens börjat. Men där finns lite att göra där också. Men det kommer att bli jättebra. Alltså bågarna är kanonfina. Det är bara färgen som är dålig. Så ja, det är bara att gilla läget, öppna fönstret och ge sig på karmen. Men idag får det vara nog. Nu ska jag gå och starta grillen och så ska vi grilla lite gott ikväll tänkte jag. Inte på den nya grillen som jag köpte. Den tar vi inte utan vi kör på den gamla vanliga. Men nu blir det inte mer för idag. Nu har vi hållit på hela dagen i trädgården. Jag har gjort lite annat emellan här så att jag har inte hunnit med ett fönster idag och skapa helt färgrent då. Men det kommer alltid grejer emellan när man bor på en gård. Så är det. Men jag tycker det blir rätt bra. Så nu tackar vi för idag och så återkommer vi imorgon och så fortsätter vi helt enkelt. God morgon och välkomna till en ny dag. Idag blir det inte så mycket fönsterskapning för vi ska åka ner till min kära kompis och hans nyblivna hustru Roger och Cecilia där vi var på bröllop i Grekland. Även om jag ser naken ut här uppe så har jag inte varit i Grekland nu då utan jag har precis duschat. Vi ska åka och leverera vår bröllopspresent till dem. Och vi har köpt dem en pizzaugn. En Panetti Prima. Som ska vara väldigt, väldigt bra. Så det ser vi fram emot. Vi ska vara där om en liten stund. Och det är därför jag har duschat och rakat mig och fixat
Och innan dess så har jag gjort, vi har ju midsommar i antågande. Och så har vi ett litet barnbarn som inte äter matjessill. Så därför har jag gjort en liten pizzadeg till honom. Vi har ju också en sån ugn. Nu kör jag nu kör jag degen. Och så ska han få lite hemmabakad pizza imorgon. Så det blir bra. Så nu ska jag bara göra mig färdig och så ska vi ge oss av mot Båstad, är tanken. Idag är det midsommarafton 2026. Vad härligt. Och vi får ju besök ifrån Danmark. Så att nu håller vi på och förbereder lite. Anne håller på att göra en liten midsommarbukett. Och jag har varit och hämtat lite goda jordgubbar. Och så blir det ju naturligtvis matjessill och nypotatis. Och det är faktiskt våra egna potatis. Jag vända här. Det är våra egna potatis som vi har tagit ifrån vårt trädgårdsland. Smakar alltid bättre. Gör det. Vi köpte faktiskt nypotatis först för vi trodde inte vi hade några för de har inte blommat. Men där fanns faktiskt så vi klarar dagen. Och det är vi väldigt glada för de vi köpte, de var jättedåliga. De var helt svarta inuti. Ändå var det färskpotatis. Men så är det. Så att nu ska vi gå igång och fixa lite här innan våra gäster kommer. Då preppar vi för middagen. Nu håller älsklingen på att klippa upp lite gräslök. Också från vår trädgård. Det har vi hur mycket som helst faktiskt. Och det ska ju ligga i detta sen. Så har vi rädisor runt om. Så har vi kokta ägg, matjessill. Och så kommer gräslöken där det är tomt nu då. Det blir väldigt bra. Och våra gäster kommer om en timme. Ungefär har de meddelat. Det ska bli trevligt. Så, då var det klart för servering. Nu ska det bara in i kylskåpet och hållas lite kallt till våra gäster kommer. Och potaterna är på kok. Våra potatis och jag håller på och bryner smör. Det är där i. Det här är potatisen. Det är fantastiskt. Så som sagt, nu väntar vi bara in våra danska gäster och så ska vi ha en riktigt härlig midsommar. Och vi önskar er alla exakt detsamma. Jag har Sverigetröjan på mig, ser ni det? Glad midsommar. Glad midsommar. Idag är det midsommardagen. Och de har varnat för våldsam åska och våldsamma skyfall. Det lider inte vi av här i Söndersjö. Ja. Vi spelar lite sifferkubb. Och vädret är... Ja, vad kan man säga? SMHI har fel. Så kan man säga. Men det har vi inget emot. Vi fortsätter detta här. Och så dricker vi lite vin. Och så ser ni vilket glas jag har. Ledin. Det var faktiskt glas jag köpte på hans konsert 2013. Då köpte jag 3 sådana glas. Och det var väldigt dyra glas. Det var inga budgetglas om jag säger så. Och Tessepesse har piggnat till. Hon är med men hon är fortfarande i koppel. I och med huggormsbettet. Så vi får hålla henne lugn i 3 veckor till. Nu kör vi vidare med sifferkubben. Ja, vi har haft en fantastisk dag. Midsommardagen. De lovade ju både regn och åska och det har inte blivit någonting. Jag kan visa hur vädret är nu. Så ser det ut nu.
Och så har det varit hela eftermiddagen. Så nu har vi dragit igång stekhällen. Vi har den stora ikväll eftersom vi är rätt många. Vi har en liten stekhäll där också. Vi har en gasolgrill där. Och vi har en kolgrill där. Men idag kör vi den stora stekhällen. Och ska äta lite fläskytterfilé, vilket är slaktmässigt så är det ubenad kotlettrad. Och så ska vi ha ett par karréskivor. Och så har vi lite god korv. Och så har vi lite grön sparris. Och så har vi färskpotatis ifrån vårt eget land. Som vi ska grilla. Så det blir helt perfekt. Och därmed avslutar vi väl midsommardagen och hoppas ni har haft det lika trevligt som vi har haft det. Vi har haft fantastiskt trevligt. Och imorgon är det söndag och då ska det bli precis lika varmt. Nej, inte precis lika varmt. Lika fint väder som idag. Men det ska bli lite kallare. Runt 20 grader med strålande solsken. Så det tackar vi speciellt för. Så vi lämnar väl detta därhän och så tackar vi för idag. Och hoppas ni har haft en riktigt trevlig midsommar. Så syns vi imorgon igen. Eller någon annan dag kanske. Howdy!